happy, a happy birthday. You're a special, special dude today. Jag har fått blivit chefen. Och planen är att jag ska åka till Europas sydligaste punkt på Kreta. Och det ska jag göra benböj och armhävningar. Utan något som hetsande. Hur tänkte du hålla kontakt med oss då? Jag har ju framförts önskemål. Men i alla fall så har jag lovat Janne att jag ska skicka de personliga meddelandet till honom hur bra jag har. Så får han lägga ut dem.